Ja, så från en fantastisk anläggning som vi är på idag till en annan, nu är jag lite partisk, till Mörrums kronolaxfiske som jag jobbar på och driver. Jag är kanske mer van att prata i sådana sammanhang som Per-Arne gjorde nyss när man berättar om hur fantastiskt allting är och vilka möjligheter som finns och fina miljöbilder och så vidare. Så det är spännande och utmanande att prata här idag. Jag kommer dock inte visa så många bilder på död fisk. Vi har pratat mycket död idag och ni har redan sett lite bilder på laxen som tror någon av dem till och med tagna i Mörrum på den ni har sett. Så här är ju vi vana att presentera oss. Hoppande laxar i Kungsforsen. Den här fantastiska fotot tagen av Bengt himself där nere. Och det är så här vi gärna vill kunna presentera oss i framtiden. Hoppande laxar i Kungsforsen och den här fantastiska fina sloganen vi har. Great fishing story since 1231. Det är helt fantastiskt. 788 år. 800 år. Snart 1000 år kan vi säga. Det låter häftigare. 1000 år. Man fiskat i 1000 år snart. Så länge har man bevisligen fiskat lax i Mörrumsån. Så långt tillbaka kan man bevisligen hitta text från Kung Valdemars jordebok att man har fiskat lax i Mörrumsån. Och det är ju något vi vill fortsätta göra. Naturligtvis. Så här är vi vana vid att beskriva det. Så här vill vi gärna kunna beskriva det i framtiden. Och många här inne känner till Mörrums kronlaxfiske på ett eller annat sätt. Ni har i alla fall hört namnet. Men jag kommer ändå ge er en liten bild för att romantisera det lite ändå. För att vi inte ska ha den här känslan. Var någon bakom mig så är det lika bra att gå och hänga sig innan när man hörde allt elände som var. Jag ska börja ändå lite positivt. Det här är en klassisk bild från en av våra poler. Gubbar på kö som väntar på att fiska. Mörrums kronlaxfiske är helägt av Sveaskog. Sveaskog är Sveriges största skogsägare som ni säkert vet. Men vi är också Sveriges största vattenägare. Det glömmer många bort. Vi, Sveaskog då, äger fiskerätten från Rosendal till Älleholm. Det är ungefär 7 km från havet och upp i ån. Resterna, vi har lite sträckor till som vi hyr in från Eon. Vi har laxfiskerätten. Det betyder inte att vi äger mark. Vi äger väldigt lite mark. Så att ungefär 50-60 markägare dricker jag kaffe med och försöker hålla nöjda varje och glada varje år. Så att vi ska vara det här tillgängliga vattendraget som vi är kända för. Vi har som sagt fiskat sedan 1200-talet. Men verksamheten vi har idag och ett sportfiske som vi har idag har bedrivits sedan 1941. Och jag har faktiskt fiskare som än idag som var med på den här tiden. Det är fantastiskt. För att ni ska förstå omfattningen så har vi ungefär en 250 000 besökare till området kring Laxens hus. Då är 5% av de fiskare kanske. Så det är ett stort allmänt intresse folk vill uppleva Mörrumsån på andra sätt än att bara fiska naturligtvis. Man vill gå en runda. Man vill käka, man vill fika, man vill meditera. Det finns många användningsområden. Vi har gäster från ett 20-tal nationer varje år. 40% av våra gäster är internationella gäster. Och vad vi gör då, det vet ni säkert, vi kapitaliserar på att sälja laxfiskerätten. Sälja fiskekort är det vi huvudsakligen gör. 80% av vår intäkter går direkt från fiskekortsintäkter. Resten har lite konsultuppdrag. Vi har jättemycket tillsammans med länsstyrelsen i form av återställningsarbete, kalkade vattendrag. Vi är ett indexvattendrag och så vidare. För bygden har vi även då tillbehörsbutik i vårt samma fastighet. Vi har ett sportfiskekontor, restaurang, boende. Vi är som ett litet minituristbyrå med tanke på så mycket folk som är och besöker oss. Och kanske den här sista, det kanske är den vi ska ha med oss nu när vi pratar om detta. Vi genererar intäkter till kommunen med ungefär 50 miljoner om året. Det här är en siffra som man gjorde en undersökning på, så det är inget jag har hittat på. Nu har den dock några år på nacken. 2013 gjordes den här undersökningen. Och vi jobbar på att få en uppdaterad sån faktiskt. Jag har varit i kontakt med lite forskare och lite olika universitet som är lite sugna på studenter och göra en ny undersökning. Så den här var 2013, om inte jag minns. Kommer du ihåg det, Mattias? Nej. Men jag tror det är 2013 när den här gjord. Och då ska vi också ha tanken att vi själva omsatte då vid den här tiden 10 miljoner. Så resten då,
Ni alla vet säkert, det kommer för att folk vill bo någonstans, man måste äta, man måste ta sig dit, man kanske vill gå ut och ta en öl, äta glass, vad vet jag. Det genererar mycket, mycket mer än själva det vi omsätter. Och det här är ju superviktigt för Mörrum. Och det är väl lite dit vi ska komma idag. Idag innan har vi ju lyssnat på docenter och forskare och ingenjörer och så här. Och nu vill jag, och då vill väl jag lite dra ner det till, men vad gör det här? Vi pratade innan, men vad gör det här med oss människor? Att djuren lider har vi sett nu, och vi har sett hemska bilder. Lasses bilder kommer jag aldrig få ur hjärnan på älgen. Och det här är väl kanske lite sekundärt vad det gör med oss människor, eller kan göra med oss människor i ett sekundärt. Nej, fel håll. Som sagt, nu har vi fått en liten fin bild, och romanserad bild, vad fint. Och hur duktiga vi har, tänkte jag säga, hur mycket folk som besöker oss och lever upp. Men även solen har sina fläckar, och vi har naturligtvis utmaningar. Och efter allt vi har hört idag så har vi ju oerhörda utmaningar som vi kanske inte kan styra över. Och det är ju en fantastiskt ovanlig situation för mig åtminstone, att driva en verksamhet där man faktiskt inte råder över allting själv. Jag kan inte bara hitta på någon marknadsföringskampanj för att rädda upp resultatet om det inte finns lax i ån eller om inte det finns vatten i ån. Så det är verkligen, verkligen en utmaning. Och jag, som Lena sa, så valde jag att sätta en rubrik idag som heter "Hur länge kan vi sälja fisk som inte finns?" Och jag tvekar länge om jag skulle sätta den. Men det här är faktiskt en fråga jag fick ganska tidigt när jag började på Mörrums kronlöksfiske. Jag tror den var ämnad mest på skoj, men den var ganska högt upp i min koncernledning i alla fall, som skojade med mig och sa: "Ida, hur länge kan du sälja de där fiskarna som inte finns?" Och ja, jag tog det lite på skoj i början i alla fall. Men jag kom in 2017 och det var ganska tungt då. 2017 tror jag man sett 5 år med laxdödheten sen tidigare. Så att läget var ganska trist och stämningen var inte så rolig. Och ja, det kom inte upp så mycket fisk heller. Så här ser det ut. Det här är alltså en statistik på fångster. Det här är fångster. Det representerar klart inte antal fiskar, men det ger ändå en bild av hur det ser ut. När jag kom in 2017 så sa man att nu kan det nog inte bli sämre. Och sen kom 18. Med, ja ni ser ju, nästan en halvering av antalet fiskar fångades. Och om jag bara ska försöka ge någon inblick i pengar, vad det här gör. Så ungefär vad det här gör med att de här fångas mindre fisk, kommer mindre gäster till oss, till bygden. För bara oss som företag, så från 17 till 18 så gjorde det 2,5 miljoner i minskat resultat bara därigenom. Och då har vi haft, sen 2013, ganska tufft. Och nej, vi värdesätter inte bara ett fiske i antal fångster vi får upp, så det får ni inte missförstå. Men det ger en indikation på läget i alla fall. Det blir ganska tydligt. Och då kan ni ha i åtanke när jag sa att om vi tappar 2,5 miljoner så kan ni tänka er vad bygden tappar. Vad det gör med ett samhälle som Mörrum. Och också i åtanke att det här är 80% av vår inkomst. Istället för att fokusera på utveckling då framåt, vad vi ska göra och utveckla produkter och så vidare, så har vi fått lägga mycket tid på det här. Det här tror jag är från någon gång när du har varit nere, eller tror jag. Om jag inte missminner mig. Men det finns x antal sådana här rubriksättningar och tidningsartiklar den säkert följt. Och där har jag faktiskt en bild på en död lax. Och alla som har gått eller bor eller hängde med någonting i nyheterna förra året vet ju att hösten 2018 så kunde man se de här ganska mycket överallt. Håkan fick till och med vara med på Nyhetsmorgon, vet jag, och själva laxdöden. Så då får vi lägga mycket tid och resurser, vilket vi naturligtvis gör, allt för att stötta forskningen med det här, för att verkligen ta reda på varför de dör, så att vi ska kunna existera vidare. Det här är en sak vi hjälper forskningen med. Upprätta laboratorium, se till material. Det finns personal som hämtar och fångar in och hjälper till på alla sätt och vis. Det här är också något vi fick ta fram
2002 sen tror jag du gjorde, Mattias, tillsammans med Östersjölaxstiftelsen och Östersjölax i samverkan. Som vi också får lägga mycket tid på och förklara. Det hade varit mycket roligare att gjort informationsskyltar om andra saker. Men nu fick vi lägga mycket tid på att göra om varför dör laxen. För vet man inte och informerar vi inte om det, så hittar man på egna sanningar till slut. Och ni kan tänka mig en ås och mörrumsån och frustrationen och frustrerade sportfiske. Det fanns många sanningar runt omkring vad det här berodde på och är fortfarande. Så vi får lägga mycket tid på och gjorde på sådana här informationssaker, vilket vi tycker är viktigt. Men också tråkigt naturligtvis. Jag som kommer från hotellvärlden sen innan, det hade varit ungefär samma sak som man skulle göra anslagstav om varför vägglöss finns. Det hade inte varit så många som hade velat komma och bo på det hotellet. Fast alla vet att det existerar. Så det är klart att det blir en tråkig effekt. Mörrum är en by med cirka 5000 invånare. En liten by, men jag skulle bara säga att tack vare laxfisket och den här långa historien så har vi, som ni kan se, nu blir det bara gulmarkerat på det här. Det här är en helt vanlig Hemnet-annons. Så här ser det ut på vilket hus du än söker på. Till och med kan de vara ännu mer romantiserade på nätet. De är känt för sitt laxfisk och populära golfbana. Och här finns god samhällsservice. Det finns det verkligen. Vi har 2 matbutiker, det finns bank, det finns blomsteraffär, frisörer, det finns hotell, restaurang. Och allting tack vare laxfisket. Och det här är ju något vi vill, och det här kan ni själva räkna ut vad som skulle hända med detta samhället ifall vi inte hade haft lax som steg upp i ån på det viset vi har. De samhällsekonomiska konsekvenserna blir alltså kännbara på ett helt annat sätt. Jag har fördelen att jobba för ett företag som kanske skulle klara av att stänga för laxfiske, eller vi skulle kunna kanske klara av att inte finnas alls. Men det hade inte resten av byn gjort. Så jag jobbar jättemycket för vår egen existens. Att vi ska förstå för min koncernledning att vi är viktiga, att vi är mycket andra värden till ett samhälle än bara det som visas i kronor och ören. Men sen är det klart att vi sätter kronor och ören, för det är något som är kännbart och lättare för alla att förstå. Och vi vill ju inte hamna här. Här är en kråkslott eller kråkby. Den absolut tråkigaste stan i hela landet. Och att saker går i konkurs. Vattnet där tror jag bara får illustrera. Rent också. Det är inte bara laxdöd som är problemet. Det här är 2018. Det här var i januari. Och det där var lite... ja, på hösten sen då. Men så såg det ut från juli månad. Så såg det ut så där. Här är Kungsforsen. Den lilla där. Så vi har många utmaningar naturligtvis. Och det illustrerar lite, som jag ser, en ödeby också. Det här vi inte vill hamna. Vi vill fortfarande ha de här fina Hemnet-annonserna. Där det är vackert och folk vill bo i Mörrum. Vi vill att det ska vara så här. Naturligtvis. Med lax i. Och det finns, jag vet inte om ni vet det, men från början fanns det 32 laxförande älvar i Sverige. Det finns ju bara 16 kvar. Och vi är väldigt måna om att få vara kvar. Och det är det här som är grejen. Det här får ni i år. Det är bara en vecka, tror jag, Lars, kanske. Stämmer det? En vecka sen kanske. Ja, något sånt där. Så här vill vi att de ska se ut, till skillnad från de andra bilderna vi har sett idag. Friska, fina laxar som stiger. Och då förstår ni också hur man kan kapitalisera på det och sätta värde i det i pengar. Och för er som inte fiskar så är det inte helt enkelt. Jag tror det är någon som har räknat på att det är 6000 kast i genomsnitt för att få en lax i Mörrumsån. Så det är bara att komma och börja öva. Och en minut håller jag där. För det är jag.